Ooh, it's time for my call. Hello gamers och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Minecraft Fortnite Bad 4 säsong 4 Gatherer of All Items and Block Edition Season. Yes! Välkomna ska ni vara till det här avsnittet av Minecraft i 1.18, The New Epic Update. Vi står här och blickar ut över den fina sjö som vi har, bredvid vårat fina berg som vi har, bredvid den här sugarcane-odlingen som vi har. För nu börjar vi jobba för att få sugarcane så vi kan få papper som vi sen kan kombinera med de här kossornas skinn läder, så vi kan göra böcker, så att vi sen kan göra bookshelves. That's what we're working with. Och det är därför jag har gjort en vetefarm här, så att vi kan mata dem här. Vi ska se, är de hungriga nu kanske? Hello? Yes, you wanna eat and fortificate and make more babies that I can kill and you will not hate me for killing to get leather. Thank you. Så det har jag gjort här. Håller på att skaffa lite. Jag har fått lite läder redan, för jag har dödat av några också, för att jag märkte att när de växte upp så flydde de. I don't know how. Maybe it's too cramped. I don't know. Vi har också en akaciaodling här, för vi använder ganska mycket akaciaträd när vi bygger. Ni kommer få se vad det är jag har byggt. Och här borta potatisodlingen, den rullar på. Nu är den nog helt klar här, tror jag, snart. Det verkar bara som att den här inte får tillräckligt med ljus här, va? Kolla, den växer inte klart. När den här har växt helt klart så ska vi bara rensa alla potatisar och fylla på dem. Och här kan ni se att vi har hängt en liten lantern. Och vi har en liten pressure plate här. Ska vi gå in baklänges? Jag hittar inte vägen in. Wow, Martin Boom, du har byggt någonting som ser nästan okej ut. Wow. Ja, nej, det här är det som jag har byggt på just nu. Det här kommer som sagt, jag vill bara säga det. Det kommer inte vara det permanenta boendet. Men jag vill ändå att det ska vara snyggt. För här har vi liksom en liten tillfällig så här, bygga och crafta. Ha lite skit i lådor och sånt här. Här är två lådor som bara står här. Och ja, det där det ska vara till för. Och här inne har vi som sagt, jag vet inte, sa jag det i förra avsnittet? Jag tror det, jag tror jag hade byggt det i förra avsnittet. Att här är det vi ska här ska vi ha alla items och alla blocks som vi samlat i Minecraft. Och jag har redan påbörjat här, ni kan se. Look, this is a lot of items, and, this is only blocks. Okej, jag har bara börjat med block här, okej? Jag har inte katalogiserat. Jag har inte katalogiserat items ännu. Ord. Det går bra idag, hörni. Jag ska visa er här hur det ser ut. Vi har några som har haft lite frågetecken kring detta, kommer jag på. Så jag ska visa er och svara på några frågor. Det vi kan se här är att jag har börjat bocka av lite saker. Ni ser, some things are bocked off. Vi har redan gjort en ganska bra bit på vägen. Men det är ju vissa saker som saknas. Eller ganska många saker som saknas. Jag var några som pekade ut att jag hade en debug stick. Och jag hade en bedrock. It's impossible to get. Eller jag tror inte att det är omöjligt att få bedrock. Vi får se om vi försöker skaffa bedrock. Men jag vet inte hur man gör. Men jag tror det finns något sätt att göra så man kan få bedrock. Men vi får se om vi gör det. Och det här är en sak som jag måste ta upp med er. För jag såg att det var folk som frågade, hello, are you gonna try to find that? Och det är just den här. Enchanted book. Och enchanted items är det folk som har frågat om. Hur ska jag tänka där? Jag tänker inte skaffa varenda olika kombination av enchanted book. Eller enchanted wooden pickaxe. Eller enchanted iron pickaxe. Eller iron sword. Eller någonting. Utan jag kommer gå efter de listade items och blocks som finns på Minecrafts egna Wikipedia-sida. Och det är det här. Det finns ingenting som heter enchanted book silk touch. Enchanted book fortune 3. Det finns enchanted book. Så vi kommer att skaffa en enchanted book. Och det finns ingenting som heter enchanted pickaxe. Utan det heter bara pickaxe. Så jag hoppas att det klarar upp lite frågor som ni har haft. En annan plan som jag har för det här stället då. Är att här ska vi sen bara gräva rakt ut. Och så tänker jag att vi ska göra en trappa ner hit. Från den här sidan. Ni ska se vart vi är någonstans. Så det är här ute. Så här ska vi göra liksom en trappa ner. Så man kan gå ner den här vägen också. Gå igenom. Det ska bara vara en genomgående sak här. Och det här kommer som sagt vara storage rummet för alla... ja, alla items som vi ska katalogisera. Men det kommer inte vara storage roomet för allt annat som jag ska ha. Utan alltså sådana här saker som jag kommer använda i serien. Där kommer vi ha någon annanstans. Men vi har påbörjat i alla fall. And it's going good. It's going great. I'm not crazy. Jag har dessutom fått en hel del kött när jag har dödat de olika kossorna. Så jag kommer använda det som mat istället. Ni ser, vi har 24 läder just nu. Vi behöver inte mycket till.
Vi behöver det dubbla till, så har vi allt läder som vi behöver. Det vi behöver mer av är sugarcane, och det måste vi låta växa. Och vad ska vi göra så länge då, undrar ni? Jo, vi ska ju såklart gå ner på äventyr i grottan igen. För om det är någonting som vi behöver, som vi försökte få tag på i förra avsnittet, så är det diamanter. Men nu har jag lärt mig en viktig sak. Var diamanter spånar bäst. Och det är inte på Y11 som vi trodde, eller som vi hade sedan tidigare, utan vi snackar om Y-58. Alltså diamond spanar ju tydligen nu hela vägen från minus 64 upp till 14, eller är det 16 typ. Så det är ganska långt spann för diamonds. Så jag skulle kunna hitta diamonds här också. Men de är mest, det finns mest på minus 58. Du har störst chans att hitta diamonds på minus 58. Okej, går den här djupare ner? Den här går ner i vatten. Så ja, den går djupare ner. Men inte så djupt så att vi kan gå ner dit. How do I get to negative 58 without dying? Horribly death. Oh, lapis. Är det där lapis eller diamant? Det är lapis. Lapis kommer vi faktiskt behöva för att kunna enchanta. Så jag plockar faktiskt lite utav det. Jag har också, det har kommit till min kännedom att det kommer vara ett item. Så, oh, what the hell! It was tricky, but it told me the way! Oh, så är det. Oh! Jävlar, så bra! Fan vad glad jag blev över att jag tog dem där nu. Oh yes, 4 diamonds bara så där. Det var ju perfekt, precis vad jag ville ha. Vad var det där på för y-värde? Ja, minus 11. The old type of diamond generation. Åh jävlar, varför var jag någonstans? Jag blev så jävla glad över att hitta diamonds bara. Att det har kommit till min kännedom att det finns ett item som är ganska svårt för mig att få tag på. Och det itemet heter Deep Slate Emerald Ore. Jajamän. För så här är det nu i 1.18. Eller kanske till och med från 1.17. Jag kommer inte ihåg. Det är inte så mycket nu. Att det finns ju ores inte bara i vanlig stone. Utan det finns ju, precis som vi plockade diamonds där, så finns det ju diamonds i deep slate till exempel. Och det finns alla typer av ores i deep slate. Och emerald ore finns till och med i deep slate. Vilket är ganska svårt att få tag på. För deep slate spånar så djupt ner i marken. Och emerald spånar oftast ganska högt upp i världen. Så chanserna att man, att det spånar ett emerald deep slate ore block är ganska små. Jag kommer ju påbörja någon branch mine mycket snart. Där jag bara kommer mina. Och förhoppningsvis få mycket diamonds och andra ores. Men det är inte så kul att kolla på när de börjar... Hello, meet Winterland. Now I am here. I'm getting up here because this is... Oh! Fan vad nice. Ett skeleton. Då skulle vi ju kunna göra en skeleton thingamajam, thingamajam. Det här kan inte, vänta, vart är vi någonstans nu? Det här är ganska rakt under min bas. Är jag ganska säker på. Jag tror att om vi gräver rakt upp här så kommer vi typ hamna i sjön. That's pretty epic. Okej, vi måste spara de här koordinaterna. Så, F2. I have them. Minus 28, minus 695. Good to know. All right. Och vad har vi? Ja! Yeah! Alltså, vad fan är det för tur? 2 stycken musical discs. Diamond horse armor, golden horse armor. Thank you, thank you. Är det där pumpkin seeds eller? Ja, det var det. Det är inte jättebra, men vi har det i alla fall. Thank you for this god-given loot. Vart är vi på? Vi är på minus 17. Okej, så jag sparade koordinaterna som sagt. Det kan vara bra. Very good to have. Jag tror att vi går upp nu faktiskt och gör en diamond pickaxe. Jag undrar om det är någon här. Åh, nej. Yeah, yeah. Du vet om att du är min favorit. Jag känner att du har blivit lite för obehaglig. Och jag gillar inte riktigt det här att du står naken i min bas. Vi måste klä på dig lite kläder, känner jag. För att så här kan du inte stå. Men jag gillar när du fläktar. Fan, vad obehaglig. Jävlar, jag fattar inte varför han blev så obehaglig för Peter Pumdille. Det finns ingen som har sagt det, att du behöver vara så himla obehaglig. Okej, då ska vi se. Jag kan göra block of diamond.
Men det tänker jag inte göra. För vi ska göra en... Jag försökte hitta om jag hade några pinnar. Men det hade jag inte. Så vi får göra pinnar. Vi ska göra en diamond pickaxe. Yeah. Oh. All right. Sen måste vi också spara på två diamonds. För att vi ska kunna göra en enchantment table. Och sen så har vi fyra diamonds extra. Så, jag skulle gärna vilja göra ett enchantment table nu. Och då måste vi alltså hitta Bobsidian. Och jag skulle kunna vara liksom så här: oh wow, vi går ner och hämtar Bobsidian nere in the dark depths below. Och det tänker jag göra också. Jag tänker gå ner in the dark depths below och hitta 5 stycken Obsidian. Och sen, nej, okej, vi behöver typ 10 Obsidian för att vi ska kunna göra... både ett en advanced... Wow! För att kunna göra en enchantment table. Och för att kunna göra klart den där portalen där borta. Som ska bli våran nederportal sen. Som tanken... Vart fan är mina torches? I do not have any torches. Det räcker dock ifall jag tar en här ifrån. Ska jag hålla den i min hand. Här nere var det lava. Lava. Nej, okej. Okay. Vi gör sådär. Och sen så börjar vi hugga. Bobsidian! Jag har glömt att det tar aslång tid och mina Bobsidian. So, you'll hear from me when I'm done. Så där hör ni. Nu har vi 11 Obsidian. Jag tog en extra bara för att det är så jävla kul att hugga Obsidian. Sa ingen någonsin ever. Jag ska också plocka den redstonen för att det är alltid bra att ha redstone. Och det kan gömma sig diamonds här bakom kanske. Nej, det gjorde det inte. Men... vi har i alla fall obsidianen som vi behöver nu. Och nu kan vi då ta oss tillbaka. Eller vänta, vart fan var det inte härifrån jag kom? Wait. Jo, upp här va? Yes, I found a place. Så vi har obsidian, tillräckligt med obsidian för att kunna göra en nederportal. Men också göra ett enchantment table. Heter det enchanting table eller enchantment table? Väldigt sugen på att veta svaret på den frågan. All right, home sweet home Alabama. I med lite skit i lådorna. Bam. Nu ska vi se. Var hade jag mitt papper då? Jag har ju ingen ordning överhuvudtaget. Det var här i va? Ja! Här har vi papper. Då kan vi göra en bok. Då kan vi se så här. Vi kan göra en bok. Och med boken. Och med 2 stycken diamonds. And all the shit. We can make enchanting table heter det. Inte enchantment table. Enchanting. Nu ska vi se då. Vart skulle vi kunna tänka oss att det här skulle kunna få plats? Det är inte så mycket plats att bygga på här uppe. Det är väldigt... väldigt spetsigt berg. Så vi kanske måste terraforma lite för att det ska gå och bygga någonting här uppe överhuvudtaget. Men typ här skulle kunna vara en plats tror jag. Tänker att vi hugger ner det här trädet. Så här. Och vi får lite oak också. Och här är en gris. Så jämnar vi ut det här lagret. Men även nästa lager här också. Okej, vad tycker ni om det här? Okej, jag har bara använt lite tillfälliga block här så länge för att visa hur jag tänker. De här cobblestone-blocken representerar bokhyllor. Och det här cobblestone-blocken, vi kan byta ut det här mot något annat kanske. Vi kanske kan byta ut det mot en oak-lag som vi kan sätta här. Det här är en enchanting table. Så jag tänker att det ska bli ett hus här som är en vägg ut såklart. Och sen så ska det bara vara liksom en ingång åt varje håll. Så kan du gå in och enchanta och sen gå vidare någon annanstans. Eller så kanske du kommer från det här hållet. Så bara, jag vill enchanta någonting. Men jag ska ut här sen. Flyga ner med lytrarna när vi har det. That's my plan with this house. Och jag tror att det kan bli ganska bra. Men vi behöver ju som sagt mycket, mycket mer sugarcane. Och lite mer läder och sådana saker. Vi ska i alla fall in i Nether. En snabbis. Och få tag på soul sand. Det är mitt mål. Och dessutom är jag väldigt intresserad av att se hur min nether ser ut i den här säsongen. Kommer det vara en bra nether? Vi spånar kanske vid ett nether fortress och en bastion. Eller kommer det vara jättelångt till både bastion och nether fortress? Som här. Okej, okay, let's go. It's time to light Portales Gonzales into the nether. Very cool. Okej. Okay. Nu går vi in i Nether. Get some soul sand and get the hell out of there. I'm scared. Jag hoppas inte att det är en dålig Nether. Where are we? I'm in a crimson red forest. Okej. Where are we?
Exactly mentally. Lava ramlar ner. Det är okej. Okay. Vi har lite quartz här. Det är nice. Jag såg att det var quartz i taket. Ska vi bara se vad mina quartz är. 6 minus 117. Vi tar en liten screenshot på det där. Så vi vet vart portalen är någonstans. Kan vi få se någon soul sand? Bara vi går ut så här. Soul sand? Any solar sanders? Hello? I want soul sand so I can begin building some type of freaking water elevators and stuff. Is that too much to ask for? Oh. Hello? Alright. That I see! The soul sand! Okay. Jag måste göra en markör här uppe att här är det vi ska vara sen. Men jag kan åka ner med den här. Yong klong. Okej, okay. That's a lot of soul sand. Det är fan en soul sand valley. Är det något annat vi kan se här? Ser inte något nether fortress eller något? No. Sad. Okej. Okej, du, jag ser att du vill fightas med mig. Det är lugnt. Jag blockar den. Jag gör så här. Ta den där. Behöver faktiskt ett bone block till hemma sen. Kan bra ha. Okej, okay, så jag har 42 soul sand. Ah, det smärtar mig att inte ta en hel stack, så vi måste ta en hel stack. Akta de där pilarna nu. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56. Vänta, va? Hur fan räknar jag? Jag började räkna på 50 igen. Ah, nu har vi mer än en stack. Good to have. För jag vill ju faktiskt använda... Oh! Jag känner för att använda mycket vattenhissar för att ta mig upp på min bas. För det är ju ganska högt upp vi måste. Så jag tänker mig ett system av vattenhissar som ska hjälpa mig att ta mig fram i min bas till alla olika ställen. I think that's a smart idea. And we made it back home, gamers. We made it back home. Vi har tillräckligt med läder för att göra enchanting-rummet och allting. Och det är någonting som jag tänker att jag ska bygga på så att det är klart till nästa gång vi ses. Men det var faktiskt all tid som jag hade för Minecraft idag. Så är det faktiskt. Nu ska jag se till att försöka katalogisera lite fler items och blocks tills nästa gång vi ses i Minecraft. Hoppas att ni gillar Minecraft säsong 4. Vi får se vad vi hittar på nästa gång. Men då kan det eventuellt bli så att vi enchantar vårt första sak. Sen är det lite andra items som vi måste ge oss ut på jakt efter. Vi får se. Vi måste klara spelet snart med. Döda enderdraken så vi kan få en elytra. Så vi kan flyga till olika ställen snabbt. Creeper farm. Allting ska hända. Om du vill se att allt ska hända i Minecraft Fortnite Bad 4. Säsong 4. Items and block gatherer season. Så gilla gärna videon. Gilla gärna videon. Prenumeration if you haven't subscription. Så hörs vi nästa gång. Ha det bra, gamers. Nej, nej, sluta nu. Jag vill inte. Nej, Peter Pump Nille. Lugn. Vi tar det här sen när videon är över. Kom, håll inte på.